Kirisnusarna 2014. Pang på. Är det både dags igen? IFK mot OIK, ner med gnogget. Änglarna ska segra, men det gör de ju alltid bära, eller hur? Ja, visst gör de det. Hoppas Tobias slickar in många fina mål. Som man säger, sådan får, sådan son. Glänner alltid med mig vart jag än går här i vägen. Både mitt hjärta och min blåvitt plånbok. Där har en liten bild på Glenn som jag skrivit ut på min skrivare. Men oj, se på klockan. Man vill inte bli sin till avspark. Dags att kila 92 av spårvagn, eller hur, bära? Ja, det har du rätt i. Huvudet på spiken. Men först, låt mig ta en stor kall. Helt slut efter en dags jobb på SKF. Världens bästa knig. Ska man kanske ringa bärorna och se om de vill hänga med till fäskekyrka? De är säkert redan där. Det kan jag slå av dem. Där sitter de ju. Grabbar, vänta med att kolla på bästa för Glenn 10. Oh. Men först behöver jag en stor kall. Om man hemma efter lång dag på kniget, matchen och fäskekyrka, då vill man bara hem hos en helgammal repris, kanske när Glenn spelade. Rätt i krysset, snyggt jobbat Glenn som alltid. Oj då, magen kurrar, dags för lite snuskapeng. Mammas egna recept, lite mat och lite blåvitt, vad vore livet utan? Inte detsamma i alla fall, det vill jag lova. Nu ligger man här i sängen och ska sova, men något saknas här på nattbordet. Kanske en liten sängfusare. Jag får gå upp och hämta en, men var har jag lagt dem? Vart är mina stora kalla? Var är de? Ge mig en stor kall!